Greta och familjen är framme vid Lottas hus. Men hej! Ja, hej på er! Hejsan, Greta och Georg! Det här är Lotta, Greta och Georgs äldre kusin. Men var är vår nya kusin? Här är er nya kusin. Den nya kusinen är en liten griskulting. Men så gullig man kan vara. Är det en flickkulting? Nej, det är en pojke. Synd att det inte var en flicka. Håller med. Georg är nöjd med att kultingen är en pojke. Dinosaur! Jag tror kultingen är för liten för stora dinosaurier. Georg, kultingen vill faktiskt inte leka med dig. Nej, för han vill leka med mig. Greta, kultingen är alldeles för liten för att leka med bollar. Men om den inte vill leka med dinosaurier eller bollar, vad vill den då? Den äter och den sover. Och den gör så. Moster Gris, kan jag få hålla kultingen? Ja, om du är väldigt försiktig så får du hålla Alexander. Alexander? Han heter så. Lille Alexander. Vilket vuxet namn för en sån liten kulting. Den är faktiskt fin, även om den är en pojke. Vad är det för lukt? Kanske Alexanders blöja behöver bytas. Usch, vad äckligt! Greta, när du var liten så hade du också blöja. Det hade jag inte! Mamma, får jag leka med Greta och Georg i trädgården? Ja. Det här är ingen tävling, Greta. Det ska bara vara en lugn, skön cykeltur. Ja, pappa! Jag kommer ändå vinna! Nu är det vi som vinner! Jag gillar inte att cykla uppför. Greta, det var vi som vann. Nej, det gjorde ni inte, pappa. För jag tävlade faktiskt inte just då. Men det gör jag nu! Försök komma i kapp! Din luriga lilla kulting! Hej sen, ankor! Vi är ute på en cykeltur! Hej på er, ankor! Jag hade nästan glömt hur mycket jag älskar att cykla. Jag hade nästan glömt hur mycket jag avskyr att cykla uppför. Det börjar bli riktigt brant. Jag tycker inte om att cykla upp för. Men titta på den underbara utsikten. Du, Mild, det här är hårt slit. Mamma Gris, men du trampar ju inte. Förlåt, pappa Gris. Jag njöt för mycket av utsikten. Greta och hennes familj har nått till krönet på backen. Alla Gretas vänner är här. Vi hade tänkt vi skulle ha en cykeltävling. Greta, skulle du också vilja vara med? Gärna! Men bara om vi ska cykla nerför. Okej! Greta och hennes vänner ska tävla nerför backen. Alla klara? Klara! Vi får starta när jag tutar i tutan. Så här. Pelle trillade och tappade sina glasögon. Nej, var är mina glasögon? Utan glasögon kan inte Pelle se särskilt bra. Georg har hittat Pelles glasögon. Tramsiga Georg! Här är de! Tackar. Pelle, varför har du glasögon? Jag måste, för optiken har sagt det. Vad är en optiker? Min pappa, han är optiker. Han kontrollerar så att man har bra syn. Hur? Tittar han in i ens huvud? Han gör ett syntest. Ska jag göra ett syntest på dig? Ja, gör ett syntest på mig. Okej. Mycket intressant. Slut ett öga och berätta vad du ser. Jo, jag ser. Georg. Slut nu båda ögonen. Ja, nu ser jag ingenting alls.
Du ser ingenting. Mycket, mycket intressant. Jag tror du behöver glasögon. Åh, gör jag? Ja. Pelle! Hemgång! Hej då, Pelle! Nej. Hej då! Mamma, jag behöver glasögon. Va? Pelle gjorde syntest på mig och jag behöver glasögon. Men det är inget fel på dina ögon. Jo, mamma. När jag slöt båda mina ögon, då kunde jag inte se någonting. Hej, Greta. Hej, Lena. Det här är min nya kompis, Leo Lejon. Var är han? Det är ingen där. Lena har hittat på en låtsaskompis. Ser du honom inte, Greta? Vi kastar boll! Okej. Till dig, Leo. Greta kastar bollen till Lenas låtsaskompis. Leo kan inte kasta boll. Det kan han, men han gillar inte att kasta boll. Vad gillar Leo egentligen? Han gillar att rita. Då kan han väl rita nu? Ja! Det där var väl du? Nej, det var Leo. Ah, hej Leo. Greta låtsas att hon kan se Leo. Leo, kan du vara min kompis med? Vad svarade han? Han nickar med huvudet. Det betyder ja. Greta, Lena, vill ni komma in och äta lite frukttårta? Mamma Gris skär upp två tårtbitar till Greta och Lena. Mamma, Lena har en låtsaskompis. Han heter Leo Lejon. Jaha, och gillar han också frukttårta? Leo älskar frukttårta. Larva dig inte, Greta. Det där var inte Leo. Det var du. Leo tycker bäst om chokladtårta. Jag har ingen chokladtårta. Vill Leo ha lite frukttårta? Han tar gärna en liten bit. Mamma Gris ger en liten bit till Lenas låtsaskompis. Det låter som om någon är väldigt pigg på morgonkvisten. Grattis på födelsedagen. Georg, han väckte mig. Du väckte oss alla när du fyllde år, Greta. Helt annan sak. Det var ju min födelsedag. Och idag är det Georgs födelsedag. Grattis på dig, Georg. Här får du en present av oss. Jag visste att det skulle vara någon slags dinosauriegris i mos. Tryck till på magen. Åh, usch vad läskig. Georg, jag har målat ett födelsedagskort. Gissa vad jag har målat för något. Det kan inte Georg. Jag hade tänkt att jag skulle måla en blomma. Georg tycker inte alls om blommor. Men till slut så målade jag en... dinosaur! Det var en jättefin teckning, Greta. Ja, jag är väldigt bra på att måla. Nu ska vi åka till ett speciellt ställe för att fira Georgs födelsedag. Jippi! Kom igen! Vart ska vi åka? Du ska få se. Så familjen ger sig av för att fira Georgs födelsedag. Nej, men det är något minst lika kul. Ska vi gå på bio? Nej, något roligare. Men då vet jag inte. Vart ska de någonstans? Vi är framme. Familjen har kommit fram till museet. Varför åkte vi till museet? Kom nu, så får du se. Vad är det som kan vara roligt för... morfar. Vad är det? Det är ett stort monster på salladen! Monster! Hoho! Det där är inte något monster. Det är bara en liten snigel. Var tog han vägen? Han gömmer sig in i sitt skal. Är det där han bor? Ja, det är hans hus.
Kolla! Nu tittar han fram igen. God dag, herr Snigel. Morfar, har herr Snigel en säng i sitt hus? Oho! Nej, Greta. Om jag var en snigel hade jag haft en säng och ett fint bord och en stol och en frys och en stor färg-tv. Morfar, vad äter sniglarna? Ja, i huvudsak äter de upp mina grönsaker. Hörru, låt bli det där, din fräcka lilla snigel. Morfar, Jerry, jag vill leka fräcka snigeln. De här korgarna kan få vara era skal. Bra! Nu liknar ni två fräcka sniglar. Och jag tänkte ta upp alla morfar Gris salladshuvuden. Hallå! Håll er borta från min fina sallad, era fräcka sniglar. Och när morfar Gris skriker åt mig, gömmer jag mig i mitt lilla hus. Ja? God dag, det är pappa Gris. Men hej, pappa Gris. Får jag trycka på knappen, pappa? Såklart, Greta. Ja? Det är jag. Men hej, jag, stig in. Mitt kontor ligger allra högst upp. Vi får åka upp med hissen. Får jag trycka på knappen? Jag tror det är Georgs tur. Tryck på knappen längst upp, Georg. Oh. Hissen tar Greta, Georg och pappa Gris till våningen längst upp. Wow! Det här är pappa Gris kontor. God morgon allihopa. Men hej pappa Gris. Ja, hej pappa Gris. Herr Kanin, fru Katt och pappa Gris jobbar tillsammans. Jag tog med mig två kära besökare hit till jobbet idag. Greta och Georg. En stor ära. Vi går en rundtur. Herr Kanin, kan vi börja med ditt arbete? Ja, det kan ni absolut. Mitt jobb, det handlar helt om siffror. Jag tar fram väldigt viktiga ark med papper. Jag tar fram en gummistämpel. Och så stämplar jag arket. Wow! Vilket spännande jobb Herr Kanin har. Får jag prova att stämpla? Självklart. Jag ska bara leta fram lite papper. Men här har jag papper. Vi kanske skulle använda blankt papper. Varsågod. Greta älskar att stämpla med gummistämpel. Jag älskar att sköta kanins jobb. Då går vi vidare. Nu går vi bort. Ja, vi har bensin här, luft till däcken och en ny automatisk biltvätt. Två isklassar, tack. Oh, det ska bli. Farfar Hund säljer en massa saker på sin bensinmack, till och med isklass. Tackar. Hej då. Hej då. Jag älskar vår bil. Haha, och vår bil älskar oss också. Inte sant? Men oj då, bilen krånglar. Det är lönlöst, den startar inte. Jag vet, jag ringer till farfar Hund. Ja, det är farfar Hund här. Hjälp, vår bil har visst gått sönder. Hasse, vi måste göra en nödutryckning. Yippie! Nödutryckning! Nödutryckning! Titta! Nu kommer Hasse och farfar Hund! Hurra! Farfar Hund kan precis allt om bilar. Är det allvarligt? Nej, det är bara slut på bensinen. Hur gör vi då? Det finns massor med bensin på min bensinmack. Jag boxerar er dit. Farfar Hund boxerar familjens bil till bensinstationen. Farfar Hund fyller bensintanken upp till bredden. Stort tack, farfar Hund. Nu kommer Lena Lamm och hennes mamma åkande i sin bil. Hejsan, Greta. Hejsan, Lena. Vi fick slut på all bensin.
hund! Han räddade oss! Wow! Oj, vad spännande! Se snart igen! Ja, det